Det här programmet sponsras av Olas Säkerhet sedan 1976 Yxnerum hotell Kurs och konferenscenter alla vänner. Det här är tv-arken av pastor Linda Bergling från Kungsängen och med mig, som vanligt, i vårt speciella temaprogram. Vad heter det? De äldres drömmar och de ungas visioner möts i Jesus Kristus. Kristus. Tänk att det får mötas i Jesus. Mm, halleluja. Och det är så fantastiskt, det. då, får, då har vi inga såna generations klyftar om vi möts i Jesus Kristus. För då delar vi hans hjärta och hans tankar. Mm. Amen. Visst är det bra? Det? Ja. Och vi alla är ett i Jesus Kristus. Ja. Mm. Mm. Och så fördelar han det utifrån våra gåvor, och funktioner och, och kallelser. Och tappar man det där Jesus Kristus, då blir det ju trist. Mm. Då förstår inte vi er som är unga, och ni förstår inte oss. Mm. Därför då blir det så konstiga generationsgrejer. Mm. Men i Jesus Kristus så blir det som... Det blir andligt gravida, med yeah. <laughs> Guds drömmar och visioner. Yeah, Tack, Jesus. Mm. Så idag ska vi fortsätta att tala om inre bönen. Så alltså Det här är andra tillfället. Mm. Och Det här är ju min senaste bok. Yeah. kom ut bara för några veckor sen. Det är den här inre bönen, Hjärtats kärleksbön. Är Pastor Lindas bok. Den vi pratar om. pratat lite om hur du hade det när du var ung, innan du liksom hittade den här friden, Jesus. Vi ska prata lite om hur man praktiserar det nu. också. Och mm. Och hur ni har gjort. Mm. Och jag tänkte på, Du nämnde ju också att du har gjort det här specifikt för inre bönen barn. Och Jag tror det är en sak som inte många tänker på. Folk tänker nog att barn är... ganska ostörda och att de har bara roligt. Men det är som du sa, de är nog väldigt stressade. faktiskt, De har ju ingen koll på livet. och så här så, jag tror att tror Det är värre nu än det var när vi var barn. För då var ja. ju mycket, vi bodde i Norrbotten, och ändå hade jag såna otroliga koncentrationssvårigheter och så mycket oro inom mig. Så jag hade behövt inre bönen. Jag hade behövt de som hade hjälp med att komma till inre vila och, och frid. Och, och så att den här oron och ångesten... För jag hade mycket ångest också som barn. Mm. Jag kunde ibland liksom få för mig att jag kunde andas. och sådana saker. Liksom panikångest. Man visste inte vad det var som barn. Mm. Men, men man läser ju mycket nu, många rapporter om hur barn har mycket stress och ont i magen och ont i huvudet, och oro och skilsmässor. Så jag tror barn behöver... Faktiskt. Inre bönen, mm. ibland till och med mer än vi mm. som är vuxna. Ja. Och hur, hur har ni liksom gjort när ni praktiserat? Det? Ja, jag har jag hållit på i tio år med det här. Mm. Att tänka hur ska jag ska kunna göra det här för barn. Vi har gjort material för vuxna, jag har haft många kurser både för läkare och sjuksköterskor, och för, mm. för, för, för i bibelskolan och för annan personal. Mm. Och Jag såg ju att om jag ska göra något för barn, så måste det vara liksom enklare pedagogiskt. Så jag gjorde ett, material, ett grundmaterial och sen sa jag till pedagogerna att ni måste själva jobba vidare på vilken åldersgrupp som barnen har. Om du har femåringar, sjuåringar, tioåringar. Sen har vi gjort ett pedagogiskt material och sen har vi gjort en, en cd-skiva så att barnen kan lyssna på överlåtelserna, av kroppen. Att stilla, stilla sig i ett enkelt bibelord. Där vi talar mycket om Guds kärlek, Guds trygghet, du ska inte vara rädd. och Och här saker. Mm. Och sen får de bli riktigt, riktigt stilla. Och, och bli helt stilla. så att Vi säger att du skulle bara slappna av Jesus så här. och Och komma in i en vila. Och från början satt de och fnittrade, och, du vet, skämtade och själv tittade på varann. Och ja. så här. Men efter ett tag så kom den här vilan, för det är ju en verklig vila. Och när vi praktiserat den inre bönen för barn i vår skola och förskola under många år. Och vi, vi märker ju påtagliga resultat. Mm. Wow. Och vi har ju försökt att hålla oss inom Skolinspektionens ja, gränser för vad de skulle säga, mm. skollagen och så. Men när, det gäller, när man använder mindfulness och yoga i skolan idag så använder man det också på lektionerna. Det får ju inte vi. utan Vi använder det föräldrarnas godkännande vi liksom utanför lektionerna. Men vi har ju en önskan att kunna använda inre bönen som ett kristet alternativ ja. som ska ha samma rättigheter som mm. man har idag när man introducerar mindfulness, och, och yoga och scenmeditation mm. i skolan. Mm. Så det här materialet har vi jobbat med. och Vi kommer att presentera det mer också för alla rektorer. Vi kommer att introducera och visa det för inom riksdag också, att de ska förstå vikten av det kristna alternativet. Ja. att Det är inte alla barn som vill lyssna på new Age musik och göra mm. chakrabalansering på skoltid, mm. eller yoga eller mantra. och så. Mm. så Det här ska vara ett kristet alternativ. Ja. och Jag tror att... och Sen har vi enkäter också. Vi har enkäter i min bok, också Inre bönen, för att man ska kunna utvärdera. Mm. det är bra Sover vi bättre? Har oron försvunnit? Har tankarna blivit lugnare? Så att när man har gjort inre bönen som vuxen då. Så kan man ta, vänta några månader och får fram enkäterna igen. Och så man, wow, vad, många, vad har hänt i mitt liv! Mm. Och Det här får ju också både barnen och lärarna jobba med, enkäterna, så att vi ska kunna se är vi lugnare? Känns det bättre? Det här ska ju påverka skolresultatet mm. koncentrationen, men också relationerna mellan barnen. Mm. Det blir lugnare. Ja, ah, wow. Ah, fantastiskt. Eh, jag tänker också på när vi har rest till andra länder. Vi har ju så underbara barnhem i Indien och Nepal. Och jag bara tänka på de här små flickorna, när vi har liksom bett för dem, Och så här flödesbön och hur jag har varit så förvånad att se de små mm. bara vända sina ansikten till Gud och bara gråta och bara sträcka upp händerna. Och Det är liksom så underbart. Det, det, var, det, det starka är att de, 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 de mer vad Man märkte de hade mer stressad bön. Mm. De bad ju kollektivt. Och så, mm. och så mm. och det här att få stilla sig. Ja och bara bli stilla och möta Guds kärlek mm. i inre bönen. Mm. Det var då de grät, ja. fick kontakt med sina känslor och mm. mötte Gud på ett djupare sätt, och man såg behovet. Mm. Därför längtar jag nu efter att få... Nu har vi där översatt till engelska och finska det här badmaterialet, mm. men att få översätta det till hebreiska, mm. till många av de här indiska språken. Ja så att vi har en utmaning, mm. och får det presenterat i Sverige och mottaget. Ja. Därför att Från början fanns ju inget program för mig. Utan Det var ju bara att jag bad till Gud. Och så här Efter ett tag så börjar Herren ge mera pedagogiskt Modell över mm. det. Och Jag är glad att jag fick det. För mm. Man kan inte komma till en skola och säga be bara lite grann. Det måste Nej. finnas en ram och ordning. kring Ja, det. Och jag, alltså, jag tror nog att det är många som känner sig kanske bitra och stressade för att någon kommer och säger Jaha, men du har ju Jesus. Varför är du stressad? Du har ju Jesus. Så det blir någon slags fördömelse. Ja. Liksom. Ja, men jag känner Jesus, och jag är frälst och jag tror på helan och allting, men jag hittar inte vilan. Liksom. Och, och det här att, ja, men, men sök bara Jesus ansikte. Det är så svårt att veta hur man gör. Alltså, det är Många som behöver en modell. Ja, men hjälp mig nu, då. Och det, det bästa är att det är inte är som att... Liksom, vi är beroende av dig personligen, är det här. utan det är verkligen Jesus. Och se att det är han som verkar, och liksom hur han gör det, att det är så lätta instruktioner. du har också. Det är inget svårt. Liksom. Det är som en byggnadsställning. Ja, precis. Faktiskt. får man fylla i med det man vill. det, och det var ju samma När vi startade Bibelskolan, så, så var det ingen pedagogisk modell från början. Utan Vi bara samarbetade med Gud, och så såg vi efter 5–7 år hur han började? Det började med att man fick det in inre livet. Alltså man skulle få kärleksrelationer med Gud, Man skulle bada i hans kärlek själens helande, tematisk undervisning. Och Till sist var det lite huller om buller. Och det var då som Herren sa då sätter du sätter ner. Du ner, inte stoppa allt i en säck. och skaka. Mm. Utan nu måste vi se hur, hur, hur går processen går. Och då fick jag ju det här... Det är bara pe pedagogiskt beskrivet i sjustegsmodellen. I steg ett, det här inre livet med Gud, där finns inre bönen. jag tycker mm. Det är det viktigaste. Mm. Amen. Och jag har ju undervisat eh, olika kurser så där med människor som är utanför arken. Men vi har ju använt det här mycket i bibelskolan. Mm. Och jag tyckte Det var så kul när, när vår vän psykiater, Mikaela i kajnen när vi gjorde det här, den här studion på ett helt år. Och Vi testade då ångest, och oro, och sömn, och, allt, och stress och allt möjligt med enkäter. Så vi hittar enkäter för, för, och man använder också i sjukvården. Mm. Och så fick de här eleverna börja inre bönen, och så såg vi att det blev så otroligt bra resultat. Oh, wow. Men Det var ju inte riktigt någon här vetenskaplig undersökning, men det var en undersökning. i alla fall. Mm, precis. Och vi fick så bra resultat! Oh, wow. Tack, vi var helt lyriska. Det har vi ju nu i Bibelskolan som en del i kursen, inre bönen. Mm. En del tycker det är jobbigt att stilla sig, för då får man kontakt med sin oro. Oh, Eller hur? Mm. Då, då känner man hur oro och stressad man, är och man tycker det här är. Bara jobbigt. Jag vill ut och evangelisera. Mm. Ja. Ja, men precis. Och så måste man ner den här vilan. Och Det tar mm. lite tid innan allting lägger sig. Mm. det här Mötet med Jesus kommer. Mm. Man får inte ge upp efter tre, fyra månader. Nej, men Det var det jag tänkte på. också. För det känns som att Om det är någonting som har genomsyrats genom ditt liv så är det uthållighet och envishet. Mm. Att Oavsett vad du har haft för problem, för smärtor för Liksom, diagnoser så har ändå du stått ut och du har sagt till Jesus Men jag vill det här, hjälp mig. Mm. Liksom, och det, det, det har varit sådana extrema fall som du har varit med om. Och liksom, det är ändå skönt tycker jag att höra att man måste inte ha de bästa förutsättningarna utan du kan komma helt ja. Alltså förstör, helt sönder stressad. och bara ja. ta emot av den inre bönen. Det står ju så ju att vi ska öva oss i Guds värdnad. Mm. Och Jag fick öva mig att stanna kvar. Alltså Jag mm. ville smita från allting. Jag var mm. ju en smitare också som liten. <laughs> alltså Jag smet från att göra läxorna. Jag klarar inte. Jag skulle lära mig att spela gitarr. Mm. Jag klarar inte det heller för jag smet från träningen. Alltså jag var en smitare från relationer. fort det blev lite jobbigt, mm. så stack jag. Rastlösheten, mm. rastlösheten. Mm. Och de sa jag: Men du är så rastlös, du är så rastlös. Och jag tänkte: Nu måste jag åka till Afrika för att det var 20 år. Mm. och Göra en insats där, och jag kommer att kunna vara med och förändra världen. Går det när man är så rastlös att man har myror i hela kroppen? Mm. Och jag märkte att hur ska jag kunna rädda världen när jag behöver bli räddad själv. Mm. Så jag tackar Gud för att jag fick bli frälst. Ja. Men du berättade, ju, Violetta, hur du har tränat musik. här. Jag sa till dig, du fick väl öva? Ja, verkligen. Alltså, precis. Vi tog upp det här med dragspel. Alltså, om det är någonting som var svårt att lära sig, var det dragspel. Och det är faktiskt en bra liknelse. så att liksom jag började lära mig en del och så kunde jag den och då var det liksom ja men det var bra en framsteg så lärde mig nästa del och sen så skulle jag lära mig en tredje del göra allting tillsammans liksom att ta in och ut och luften skulle vara jämn och alla toner skulle vara jämna och alltså jag blev så arg alltså jag blev så frustrerad jag tänkte men det här är ändå det här är för mycket liksom om jag inte kunde det efter liksom första dagarna då kände jag bara nej, men hur kommer jag någonsin kunna det men det är ju verkligen så som du säger. Alltså, så där kan man nog känna andligt också. Det är bara svårare att se det. Alltså det är ju lättare med ett instrument. För du kan hålla det, du kan höra det och så här. Men just att se, vart ligger du andligt? Hur mycket, hur långt har du kommit? Man kanske inte ser det direkt. Nej, man ser det lite i backspegeln. Men det var mm. intressant att du sa, för att vi träna en del- Nästa mm. del och tredje delen. Mm. Och det är samma mindre böner. Man kan mm. inte säga så här. Nu, nu tränar jag bara kroppen, själen, mm. min andes relation med Gud. Sen ska du sitta ihop. Precis. <laughs> Sen ska ja, du sitta ihop, ande, själ och <laughs> kropp. Han ja, ja. ska bli medveten om Jesu närvaro, och Man ska behålla frider i sin kropp och mm. känna igen när man får hjärtklappning och oro igen mm. och återvända till den här närvaron. Mm. Den här övningen handlar egentligen om att stanna kvar i hans närvaro. Mm och älskar den här närvaron. Och jag kan tänka mig, när du blev riktigt duktig på att spela då kunde du släppa noterna. Kunde du det Ja, gång? Ja, det måste vara något väldigt speciellt. Ja, <laughs> Tack, Jesus. Och utan att titta, bara liksom slappna ja. av, blunda och göra det. Ja. Ja, men Det är ju så. Och Man får bara tänka på det. För att det var samma där, Jag hade kunnat ge upp. Jag var ganska gammal när jag lärde mig. Och jag tänkte, Nej, men, Det här är ett instrument som alla lär sig när de är små barn. Om de ens kan det... Och så man börjar få så mycket tankar om att ge upp. Liksom. Varför ska jag spela? Det är ingen i min ålder som spelar dragspel idag, men jag ville så gärna. Jag hade den här drömmen ja. slutade med att jag spelade varje dag. och ge, alltså jag I princip gick omkring med en ryggsäck fast fram liksom. spelade konstant när det blev sommar. Och Då, då plötsligt så satte liksom. och jag. Jag kan tänka mig det. Som det, liksom, det står ju om det: så här, Fysisk träning ja. och andlig träning. Det, det är lite svettigt. Men det kommer. Det kommer, Man måste få inte ge upp det. Nej. Utan när Man överlåter kroppen, som jag gjort inre bönen, kroppen, gång på gång på gång tills jag märkte att kroppen börjar gensvara. Mm. Och När vi har retriterna nu och återhämtningsveckor på Sjöhamragård märker jag att en del tycker det här är jobbigt att bli stilla. Till och med att vara tyst. Vi har haft nästan att vi har haft en del retriter. Det går inte för folk att vara tysta. Därför att bli bara oroliga. Ja. Då måste man ju ha retriter som man säger att vi får ta den här stunden och prata, för man kanske behöver prata av sig. också. Men många känner att, att blir de tysta, får de bara ångest. Mm. Alltså det är bara jobbigt, och man måste ner i en stillhet med Gud där man också får lämna över saker och komma i kontakt med sig själv. Mm. Och så att det, det är inte alltid det lättaste att komma in i tystnad och vila. Nej, och jag tänker också på det här att Många människor tänker nog att ja, men, nu gör det ju ont i mitt hjärta. Och nu är det ju jobbigt att tänka på det här, ja, men då är ju inte det Guds vilja. Alltså, förstår du att alltså, Man tänker att Nej, men då är det någonting ont. Alltså jag har, alltså, Ärligt talat, när jag har gått Bibelskolan och jag har tillåtit Gud att liksom utransaka mig, min kropp, själ och ande Alltså jag har fått fysiskt ont då mm. på vissa ställen. och Det, är liksom, det hör samman med minnen. Och olika. Mm. Jag kan känna exakt i vilken del liksom som han jobbar. Mm. Och alltså, oftast om man får, alltså Jag har ingen smärta vanligtvis, men om du sitter under bön och då får du ont, mm. någonstans då kan man tänka att det här är inte bra, det här är liksom någonting dåligt. Men då har jag bara bett Gud okay, verka här, Jag har lagt min hand på det stället och bett Gud ta bort det här. Allt det här är det fysiska som har påverkat sig liksom, genom minnena. Då är det så häftigt, för sen, under några minuter då släpper det. Och Det där är så Gud gör. Och jag tror att lite det här du beskriver också i din bok... Så att eh, När man går igenom alltså hela sitt liv med Gud och låter honom genomsyra en då, då också, om det, vi, vi säger att det kanske hade samlats en bitter rot i mig. Ja. Kanske något som hade gett en sjukdom på sikt. Då drogs rötterna Du har ju en så fantastisk hälsa. också. Och det, är ju, alltså, det är ju många som är yngre än du som avundas din hälsa. så att säga. För att de, de, de säger liksom, hur kan du ha så mycket kraft och energi. Och jag kan också tänka, och du säger det, det är inre bönen. Du säger att du har mer kraft idag än vad du hade för 40 ja. år sedan innan det här. Alltså det ja, är ju att jag hade så mycket hjärtfel också. Det försvann ju. Det var som att inre bönen gjorde också att kroppen började gensvara och längta efter Guds närvaro. För mm. i kroppen är templet, den helige Ande. Vi ska förhärliga Gud i vår kropp. Men hur i all världen gör vi det? Ja. Alltså Vi måste göra en överlåtelse och ett gensvar till Gud. Mm. Och Jag tror att vi är skapade också för att älska Gud. Men den här trädingen som jag tyckte var jobbig, det var att stanna kvar att inte smita igen, att möta min smärta. För inre bönen, precis som du sa, man möter också sin smärta. Men efter ett tag så möter man mycket mer av Gud i, i det han kommer med sin närvaro. Den första tiden med inre bönen tyckte jag var jobbigare mm. än det som kom sen. Ja. Jag kan tänka mig också den där träningen i musiken. Mm. Att när du hade kommit igenom det här värsta, vad du velat ja. slänga? <laughs> <laughs> ja. vad, vad var det. för mitt, dragspelet. Dragspelet var att Slänga borta, det. Ja. Ge upp. Och så fortsätter du och fortsätter. Och så komma till en plats där man fick en glädje i att använda sitt musikinstrument. Mm. Och det är Därför man får inte ge upp inre barnen. Mm. Och Därför tycker jag om på och återhämtningsveckan att det är lite längre dagar, mer dagar. Mm. Att man hinner gå ner i varv och man hinner njuta av Guds närvaro. Vi får så fantastiska vittnesbörd. Att människor har kommit, Det var en kvinna som kom direkt från psykiatrisk klinik mm. och, och fick möta Gud. Wow. Alltså det, det är så fantastiskt. Mm. Och Att man tar den här tiden det är kärleksförklaring till Jesus också. Vi mm. vill jag ta den här tiden och träna man vara inför ditt ansikte. För triten som är en eller två eller en hel vecka ska ju föra dig till en plats där du har triten sen i vardagen. Just det. För inre bönen ska ju föra dig till en plats så att du kan leva i det här. Oh, så att Det ska bli en livsstil också. Mm. Och Exakt. Alltså att det är ju Bra att vara stressfri, och det är bra att kunna liksom sköta allting och leva livet och relationer, och så. men det handlar ju också som du sa att du, du rensade ut Liksom massa andra röster. massa Du hörde Guds röst klarare i vardagen. Det är inte som att du måste sitta i fem timmar och försöka höra vad Gud säger. utan Du blir mer lyhörd, du blir mer profetisk, mm, du vet att han är närvarande. Du får lättare att se liksom, vad som är gott och vad som är ont, att bedöma. och jag tror att det där behöver ju alla. Och den här, den här fri- kärleksmörjelsen som kommer i den här överlåtelsen. För Jesus han blir så glad när vi överlåter oss. Mm. Och jag hade från barndomen så mycket fruktan. Alltså det var nog det jag plågade som mest. Och du känner jag nästan... Jag, jag I princip känner ingen fruktan. Alltså kärleken har tagit över kärleksrelationen. Men det här att, att öva och träna och stanna kvar, mm. det, det tar faktiskt lite tid. Och man känner också att jag tycker om längre möten nu. Alltså jag vill inte ha korta möten. Alltså jag att Det var stressigt. Mm. Att få stanna kvar i lovsången, stanna kvar i Ordet, mm. vara kvar inför Herrens ansikte och kunna bevara förkunnelsen. Mm. Så ibland när jag sitter och lyssnar på andras förkunnelse, då gör jag nästan inre bönen. Mm. Så jag drar in förkunnelsen i mitt hjärta och tänker är det något du vill säga till mig, Jesus. Är det något du har på ditt hjärta för mig? Mm så att det inte blir så att jag har gått och lyssnat på något och så är det borta efter några timmar. Mm. Wow. Och Det är ju att man i princip överlåter sin kropp. Så kan man gå igenom olika delar. Och sen Man överlåter sin själ. Man går igenom. Jag överlåter mina tankar, mm. min vilja, mina känslor. Sen är jag överlåter min ande till dig. Låt verka genom min ande. Mm. Och så väljer man ut något bibelord och, och läser igenom det. Eh, det är i princip... Liksom kortfattat? Ja, ja, det är liksom det här. Ja, precis. Mm. Man kan ju göra överlåta kroppen längre om man vill. Mm. Men det bästa är ju att man, gör, man börjar med en proklamation över sig själv. Min kropp är ett tempel åt den heliga Ande. Mm. Och sen där Romarbrevet kapitel 12. Jag överlåter min kropp till dig. Och Då kan man ju inte varje gång börja med alla inre organ. Och, men det kan man göra någon gång, då och då, och de yttre delarna. Men Annars kan man ju överlåta. Jag överlåter alla mina inre organ till dig. och så märker man kanske att, att man behöver mer smörjelse och, och nåd över sina lungor. Och kanske man har haft covid-19 och kanske har svårt för att andas. Så överlåter man det mera eller mm. kanske man har ont någonstans. Och så låter man kroppen ligga i den här smörjelsen till den börjar dricka. Det här. Mm. Och så brukar jag säga att har du syndat mot din kropp och tagit illa om dig själv och förkastat dig själv, och att jag tycker inte om mig själv tycker då kan man be sin kropp om förlåtelse. Ja. Och sen kan man såklart så be om vedekvickelse och förnyelse så att varenda cell blir förnyad i den heliga Ande. Jag har en tro på att, att Bibeln ska ge oss nya Bibeln, löften om nya vingfjädrar som örnen, och mm. vi ska färdas framåt utan att bli trötta. Ja. Att det finns ett löfte om och om, regn i rätt tid. Mm. Att kroppen är skapad för att dricka från Guds ande. Ja. Det måste ju vara så. Ja. Men man ligger kvar ett tag där i smörjelsen. Mm. och bevarar kroppen någonting av det här mm. som har med Guds vila att göra. Oh. Och Själen behöver ju också Guds vila, för vi lever i en tid då ska gå så fort. allting. Oh. Ska stackars människor som firar jul, de är väl sönderstressade på julafton. Mm. Stanna kvar, mm. låt själen dricka det. Så min själ längtar efter Herren som gjort den efter vatten. Ja. Låt själen genomsyras, och låt Ordet bli levande så att Guds närvaro kommer i Ordet, att inte man bara läser intellektuellt. För Det håller inte. Nej, det är viktigt, tror jag. För det är Många som läser bara bibelord. Ja, nu läste jag det. Och så, så att du inte hinner ta in det eller lyssna. Ja, eller, du, eller du, ja nej, men Det är så mycket idag. Mm. Och jag tycker Det är så bra också att du har den här cd-skivan längst ja. bak. För att om det... Är, Ja, om man känner att det är jobbigt också att liksom bara mm. behöva gå igenom det här och säga det här eller tänka eller be det här så, så, är, så talar Pastor Linda tillsammans med ja. musiker. Också. Och jag, att, jag gjorde så här också att, att jag tänkte kanske inte alla, kanske någon börjar med cd-skivan och inte läser boken. Så då gjorde jag en kort introduktion och förklarade vad som skulle ske mm. Och Sen gör jag överlåtelse av kroppen, själen och din anda, alltså den här andliga andens kontakt med Gud. Och Sen så går jag igenom då det i bön. Jag ber den här bönen. Och sen så avslutar jag med att säga någonting om hur man kan be den korta bönen. Också. Mm. Så skulle man nu inte orka läsa boken så kan man börja med cd-skivor. Mm. Men helst vill jag att man ska läsa boken. För Det ska vara en biblisk... Det ska vara en biblisk och säga, motivation i det hela. Sen har jag skrivit här jag kan säga vad jag skrivit så här. Frukt av inre bönen. Jag har försökt att se vad blev det för frukt i mitt liv. det har varit många saker, mm. ja. En fördjupad andlig kärleksrelation med Jesus och Fadern, den heliga Ande. En sann uppenbarelse om Guds karaktär, väsen, en sann gudsbild. Vila för ande, själ och kropp i Guds närvaro. Ett aktivt och medvetet liv i Guds närvaro. för Jag vill vara medveten. Mm. Och jag vill vara på gång så att jag inte bara kommer in i någon slags stillhet. Jag vill ju göra Guds vilja också. Trygghet i identiteten, personligheten och kallelsen. bättre fysisk och psykisk hälsa, tydligare plan för mitt liv bättre kunskap i bibelordet, frimodighet och glädje växer fram. Fruktan för döden försvinner. En levande personlig grundat böneliv. stress och bekymmer bryts ut. Mot ett liv i tro på hans närvaro och Löften Bättre sömn, ökad förmåga att hantera förändringar och svårigheter. Ett liv i ständig bön inför hans ansikte, behovet av bekräftelse för människor blir mindre, lättare att känna igen synd och övervinna frestelser. Och kärleken blir en större drivkraft, och lagiskheten försvinner. Bättre koncentration, och närvarande. närvaro i nuet, ständig medvetenhet om Guds närvaro förmåga att han hantera konflikter och bättre relationer med människorna. Det här, jag skrev ner det här. Liksom, jag såg både på mitt eget liv och i andras mm. liv att det blir bra frukt av ja. Det blir en frukt. Mm. Wow. Så var kan man köpa boken? Du kan detta? hitta den på www.arken.org. Så klickar du in på webbshop, så hittar du den här. Inre bönen, Hjärtats kärleksbön, skriven av pastor Linda så, ja, det här då får vi säga tack till alla våra tittare och hoppas att ni tyckte att det här var en härlig stund. Hej då! Hejdå.